Alla barnen låg i svart sopsäck utom Hasse. Han låg i klimatsmart tygkasse. Okej. Alla barnen tyckte det gick långsamt utom Bob. Han tyckte damfotbollsspelare gör ett kanonjobb. Ja, den är bra. Lite gränsfall. Alla barnen gick till skolan utom Teresa, för hon hade varit i norra Italien på skidresa. Stackars Teresa. Alla barnen läste sagor utom Björn. Han läste 80 poäng genusdans på Södertörn. Ja, det är klart han gjorde. Alla barnen följde lagen utom Ove, för han hade vuxit upp i ett område med ett antal försvårande socioekonomiska faktorer. Ibland är skapet viktigare än rimmet, kan man säga. Ja. Politiskt korrekt alla barnen historia, jag älskar det. Nu frågan, vill ni höra den inte fullt lika politiskt korrekta, eller vill ni höra det superkorrekta på politiskt korrekta skämtet? Vilket vill ni höra? Vi vill ha the dirty ones. Okej, ni bad om det. Det går så här. Jag dejtade en kinesisk tjej ett tag, men det slutade väldigt illa. Hon frågade en dag så här: Fredrik, är det okej ifall jag åker till Grekland med mina kompisar? Vi ska inte festa eller något, bara ligga på stranden och ta det lugnt. Och jag bara, ja visst, självklart. Sen en vecka senare åkte jag för att plocka upp henne på flygplatsen. Och jag märkte ju direkt att någonting var ju annorlunda. Va? Hon tittade mig inte i ögonen. Hon ville inte prata om resan. Och senare så grät hon rent av efter att vi hade haft sex. Oj. Och ändå tog det rätt lång tid innan jag fattade att jag hade plockat upp fel kines. Oh my god. Ni skrattade. Jag drog det där. Ja, men det är så, det är jag drog så det där skämtet en kväll. Vänta. Jag drog det där skämtet en kväll och en kille kom fram efteråt, kines då, och han sa att det där skämtet, det kan du inte dra, för det är oerhört rasistiskt. Mm. För det förstärker domen att alla kineser ser likadana ut. Och då sa jag till honom, och kom igen, har inte vi pratat om det här förr? Men vad fan, det här är verkligen inte bra. Var det här en bra programpunkt att dra igång? Jag vet inte. Det var jag som bad om det, men det här, jag vet inte. Nu brinner vår brevlåda här, tror jag. Ni bad om det. Det var allt för mig. Ja, du får en applåd av oss. Fredrik Andersson live från köket hemma, helt enkelt. Ja, vi får se om vi kör det här imorgon igen. Ja. Tack snälla Fredrik. Puss och kram. Ja. Uff, jag blev svettig. Jag vet också. Inte om jag skulle bett om det opolitiskt korrekta. Nej.